Tack så hemskt mycket. Välkomna ska ni vara allihop till det här, den här examenskonserten, den här examinationen i det som heter konstnärligt projekt numera. Och inte examenskonsert, men jag tycker det är roligare att säga examenskonsert så jag kallar det för det ändå. Den här konserten heter Musiken jag är. Och det är inte konstigare än att det är musik som jag har skrivit. Det är musik som jag har valt att spela för att det är, den ligger mig liksom så där nära om hjärtat. Därför att jag tycker att det är, antingen är det bara att det är roligt att spela, eller för att det är skrivet till speciella människor eller situationer eller så, som jag stött på under min tid på Ingesund och innan. Den här första vi hörde heter Marcus Groovangeliet och är döpt efter en gitarrist som heter Marcus Strandman, eller heter Marcus Strandman, bara för att han inte är kvar här så han är inte död. Man kunde tro det, men inte riktigt. Nej, men han är så här supersvängig, superhärlig snubbe som gick ett par år över mig. Och efter att ha sett honom spela på en annan examenskonsert så gick jag hem och kände att det här vill jag skriva låt om, liksom, den här upplevelsen. Innan ni kom in, jag vet inte hur många av er som var där ute, för jag försökte undvika att visa mig, så hörde ni två stycken av en stråkkvartett som jag tycker att vi kan ge den stråkkvartetten en extra applåd. Det är två stycken som jag också har skrivit. Varm applåd för dem! Och den första de spelade heter Velvet Minuet och är inte en minuet, men det är konstnärlig frihet att kalla den för det ändå. Och den andra heter Gömd under manteln, och för er av er som inte vet det så har jag en skitstor mantel som jag tycker om att gömma mig under. Det är faktiskt inte konstigt kanske så. Nu ska vi fortsätta i programmet. Nästa låt vi ska spela är den äldsta av alla låtarna. Den skrev jag 2007, det ser ni som har program. Och den skrev jag till en kamrat som jag inte hade träffat på ett antal år, som jag plötsligt upptog kontakten med igen. Så träffades vi, och efter att ha umgåtts en hel dag i Uppsala så kom jag hem och kände att det här, det finns musik i den här dagen på något vis. Och då skrev jag den här låten, och det är den äldsta låten som jag fortfarande tycker om av alla låtar jag har skrivit. För det blir gärna så när man skriver musik, för er som inte vet det, att ju äldre låtarna blir desto mer känner man, hur tänkte jag här? Varför gjorde jag så? Men den heter Annelies vals. Hon som jag träffade heter förstås Anneli. Och till min hjälp har jag Emma Tjärnström.
Emma Kärnström, Marcus Ekroth. Mark Mürso.
Tack så hemskt mycket. Det är så här att när man håller på att skriva musik så dels så behöver man inspiration och man behöver en viss förkunskap för att man ska bli riktigt nöjd. Man behöver veta vad det är man är ute efter, vad det är man försöker säga och så vidare. Den låten som ni hörde här, som jag inte har presenterat om man säger, mittenlåten där med gitarrriffet, den heter Callikins och den är skriven bara som en, jag fick en idé och så satte jag ett namn på det. Det är mer av ett läte än ett namn, really. Så. Den här senaste däremot, den är skriven med ett väldigt speciellt syfte. Den skrev jag för ett antal år sedan när jag var singel och satt hemma på kammaren och var helt desperat upp över öronen förälskad. Och bara så här, vad ska jag ta mig till med mitt liv? Vad ska jag göra för att tro att jag kan vinna den här människans hjärta? Nu är det så att nu är Petra och jag tillsammans och har varit i liksom drygt 4 år. Så det gick ju vägen till slut. Men det krävdes liksom att hon rätt ut sa, om jag vill ha dig och du vill ha mig, varför är vi inte ihop? Innan jag fattade att det var läge och liksom, okej, nu kör vi. Så. Jag är inte snabbare än så socialt. Men det var den här låten. Den heter Stråhatt. Hon hade en stråhatt som hon tyckte om att ha då när jag skrev den. Nästa låt är tillägnad 2 andra personer som är oerhört viktiga för mig och som är väldigt, står väldigt mycket, jag vill på att säga, till svars för att jag står här nu. Som har hjälpt mig väldigt mycket på vägen här. Det är en sång som handlar om motgångar och hur alla små problem som hopar sig vägen ner och bara man har någon att vända sig till så blir det bra. Då ska jag få upp, för att få hjälp med det här, så ska jag få upp världens häftigaste Zetterman, Hanna Zetterman. Som kommer att sjunga för er. Och den här heter helt enkelt Mor och far. Thank you.
Hanna Zetterman. Thank you.
Nu kanske ni märker att jag har inte pratat så där vansinnigt mycket under den här konserten. Ni som känner mig vet att jag har en tendens till att prata just vansinnigt mycket. Och jag tänkte att för en gångs skull kan jag ju låta bli. Men jag har lovat bandet ganska mycket snack nu för att jag ska byta till ett instrument och såna här saker. Så jag tänkte att jag ska prata lite grann om det vi just hörde. Ska vi gå igenom det här? Så här kommer föreläsningen. Nej, men det är så här. Det här med improvisation är ju väldigt roligt, tycker jag. Det är det jag gör helst och det jag gör mest och det jag gör nog bäst också. Så. Och då ska man ju, när man tycker om något, då ska man dela med sig av det, eller hur? Så att idén här, för er som liksom inte kanske tänkte på det, det är att det ni har hört de här bakom spela, det är alltså ingenting som vi har kommit överens om att så här ska du spela här, så här ska du spela här, utan det här är alltså en kollektiv improvisation mot en melodi. Vi har vänt hela liksom improvisationspaketet baklänges, kan man säga. Som ni märker så är det ganska jazzig musik, ganska mycket av det. Nu är det så att jag tycker om att röra mig mellan lite olika genrer och dumheter och sådär. Framförallt dumheter tycker jag är väldigt roligt. Och en sån genre, dumhet, som man kan hålla på med, det är popmusik. Och popmusik är ju, ja precis, bu, nu är musikhögskolan, ge fan att spela popmusik. Vänta ni, bara värre blir det. Varför sa jag så? Ja, så kan det bli när man inte har skrivit ner ett manus för ett mellansnack. Hur som helst så ska vi nu spela en enormt underbart poppig låt. Idén till den kom från en grej som jag bara hasplade ur mig i ett chattrum på nätet. Det var någon som ville dansa och jag sa att the floor is free, det är bara dansa på. Sen så att det faktiskt blev en låt, det handlade helt enkelt om att min lillebror hade köpt en MacBook och han hade laddat ner Logic och han behövde någonting att spela in. Och då skrev jag en låt som skrevs för att men nu ska det vara någonting som är värt att mixa och jobba med. Jag ska be Hanna komma upp igen. Varm applåd återigen tycker jag. Men ni kan ju testa klockan här nu. Se, är den 3 minuter eller som en radiopoplåt ska vara? Det är så. Det var testa. Den var det när vi repade den här om dagen. 3.00 liksom. Så att det, nu hänger det på att Oscar håller samma tempo bara så här några dagar senare. Den här heter Annalie. She's working.
Har alla programblad? Det verkar så. Ja, då har de tagit slut i alla fall. Jag tryckte upp 80 stycken och tänkte att det här är väl höjden av hybris. Sen tidigare idag så var det någon som sa att ja, men det är 60 som har tackat jag på Facebook. Ursäkta? Det var då jag blev nervös när någon sa ja, men 60 har tackat jag på Facebook. Så trevligt. Nu, ni som har program ser vad som är på väg att hända. Jag säger så här, så får ni lista ut vad det betyder, att det är sista ordinarie låten i programmet. You know what's up. Och då ska vi förflytta oss till en ännu, höll jag på att säga. Alltså det är nu det här, jag sa ju förr att det blir värre, väntar ni bara. Och det är ungefär nu det blir värre, om man säger så. När jag gick på högstadiet så gjorde jag som alla andra som höll på med musik på högstadiet. Jag spelade rockband. Vi skrev ingen musik där och då. Men sen dess har jag skrivit musik som egentligen hör hemma i min högstadieperiod. Så en av de låtarna ska vi spela nu. Den handlar om... Den är också precis som den här Anna Lee. Den är också liksom, namnet är hämtat från ett namn i ett chattfönster som jag såg vid tillfälle. Och inte visste jag då när jag skrev den här låten. För jag tyckte att, ja men så. Så tydligen så fick jag höra att hon som hade det namnet, den låten passade in på henne. Det visste jag liksom inte ens själv. Den handlar om att om du tror att det är du som är häftig och du som är cool som är viktigt, så vill nog din tjej ha någonting annat. You think you're all-
Do you see what you're missing when you're single track? Säger ni, känns det som någonting som skulle kunna komma från ett högstadieband eller? Nu vill jag hemskt gärna höra upp alla mina medmusikanter på scenen. De är ju några stycken här. Och det är ett helt tvärgrymt gäng som jag fått jobba med. Jag känner att jag är väldigt, väldigt glad över att de här människorna faktiskt ville vara med och spela med mig. Det är ju så. Det här är någonting som för mig är ganska viktigt att säga. Att de här låtarna som ni har hört nu, det är jag som har skrivit dem. Det är jag som har kommit med en idé liksom på papper. Men det är liksom de här som har gjort musik av det sen, om man säger så. Vi hade en gästföreläsare här för ett antal år sedan som kom ut med en hel sån här superbibba. Han hade så här arrangör och dirigent och grejer. Och han liksom jättebibbad med noter som på liksom orkesterarrangemang han hade skrivit. Och det första han säger på sin föreläsning, han går in, lyfter den här högen och säger: "This is not music. This is dots on paper." Och det är väldigt sant, för det blir ingen musik av att man ställer ett notblad framför en människa som ska bara avkoda noterna. Det är när det ligger själ bakom som det blir musik av det. Och de här underbara människorna som ni ser framför er nu har verkligen, tycker jag, tagit till sig musiken jag är och gjort den till sin och gjort det till musik värd att lyssna på. Så jag tycker att ni kan ge dem alla en kollektiv applåd först. Det funkade för mig också. Det där har jag stulit från komikern i Resor nämligen. Och då är det så här att alla människor som har stått på scen idag ska få en liten present av mig. Och jag kommer att presentera dem samtidigt. Så vet ni vilka ni har lyssnat på om ni inte redan visste det. Så att det är bara att ni applåderar igång när ni vill, om man säger så. Se om ni kan knäppa en fluga samtidigt. Marcus Ekeroth! Oskar Järnland! Mark Murså. Och så ska jag bara ta mig runt. Och så Erika Persson. Och Elin Hultqvist. Ska vi runda lite mikrofoner, ska vi se. Försöka krypa in emellan här. Victoria Bro. Och Emma Kärnström! Och Hanna Svetterman, världens häftigaste Svetterman! Och Håkan Bjuvenstedt! Och sen sitter en lirare halvvägs upp i lokalen ungefär. Som heter Kalle Vidén. Jag har en sån här, ska jag fundera flaska så här. Kalle duckar. Så vad är det? Ja, men han ska få den sen. Om inte någon äter upp den först. Då ska vi se. Då är det så här att ni har applåderat de här människorna väldigt bra, tycker jag. Är det så att ni vill höra dem spela något mer?
Ja, det får ni inte. Jo då, det ska ni få alldeles strax. Först ska jag göra ett avsteg från den här idén att det jag ska skrivit all musiken, och så ska jag istället sjunga en sång för er som jag önskar att jag hade skrivit. Inte konstigt än så. För här i lokalen sitter det en ung herre som jag inte trodde skulle komma. Han har för mycket att göra. Och som har varit... Om de här är de som har gjort musik av mina påhitt på den här konserten, så var det han som på... Liksom, när jag gick på högstadiet och gymnasiet gjorde musik av mina påhitt då. Så han har, jag har lika mycket honom att tacka för att jag står här idag som alla lärare jag har haft i stort sett. Och det är min lillebror Pontus. Och han har skrivit... Han har skrivit en sång som första gången jag skulle försöka sjunga igenom, han sa, jag har skrivit den här, kan inte du sjunga den? Så, ja, det kan jag väl göra. Så ställer jag mig och läser det, och så sjunger jag med den igenom den. Och så här, jag kommer till tredje versen och sen så bara, nej, jag kan inte sjunga den här just nu för jag gråter. För jag är skitblödig, jag har varit nära på att börja gråta under den här konserten. Inte än, säger jag bara. Och den här, ska vi se, Pontus, jag vet inte var Pontus sitter någonstans, men jag ska försöka kisa lite och se för han gör så här när jag börjar, när han förstår vilken låt det är. Jag hoppas inte det. Den här heter Vaggvisa från en soldat. Kom med mig en stund till en värld bortom våran. Kom med mig en stund till ett främmande land. Där violerna blomstrar genom stormar och frost. Kom med mig en stund ifrån hatet och krigen. Kom med mig en stund ifrån krut och gevär. Där ett barn kan få leka långt från vår girighet. Så kom med mig en stund. Kom till ljus, kom till värme. Kom med mig en stund till en plats fjärran bort. Där ett liv kan förlåtas trots de ljus han blåst ut. Så kom med mig en stund. Kom till själens längtan. Kom med mig en stund bort till drömmars stad. Där jag själv kan förlåta alla synder jag begått. Nu däremot så vet jag att det sitter lite folk här som är antingen folkmusiker eller bara gillar folkmusik och så. Och jag skulle hemskt gärna uppskatta om ni vill dansa, för nu blir det schottis. Finns lite utrymme där. Vi har en kamera som står och filmar på den sidan, så att, det kan vara en bra idé att hålla sig lite mer åt den flyen så. Men jag vet att det är några stycken, så ner på golvet för tusan. Thank you.
Vad säger ni? Känns det som att vi är klara? Känns det som att vi är färdiga? Nej, låter det här bortifrån. Det är så här nämligen. Nu får stråket och Hanna drypa av. För det är nämligen så här att jag har hotat det här kompbandet jag har med bakom mig. Sagt att. Ja, om det är publiken är riktigt på, då tar vi tredje extra nummer. Tror eller ej, det är fast inte sant. Då är jag alltså snart uppe i hälften så många låtar som originalprogrammet. Och då är det helt enkelt så här att de vet inte vad det är för låt. Så det här kan bli väldigt roligt. Stråket, ni får hemskt gärna gå och sätta er så ska jag berätta för mina kamrater vad det här är för någonting. Ser ni skräcken i ögonen på dem? Jag tycker det här är jätteroligt. Trummor. Okej, nu kan jag berätta för er så här att de, jag är inte lika förberedd som dem. Jag har inte spelat den här låten på länge heller. Han måste skruva om en trummik. Jo, nej, men det ni ska få höra nu, och då kan jag ju avslöja det för bandet också. Det ni kommer få höra nu, det är, bara ger er titeln så kommer det här bandet veta vad det handlar om. För det är så här att när jag gick på gymnasiet så hade jag en kille som gick i min klass från tvåan och framåt. Störtskön lirare. Han och jag, vi hittade varandra lite grann via att vi tyckte om japansk populärkultur och vi var så här idioter på väldigt lika sätt. Liksom. Fullkomligt pantade, inte mycket självinsikt. Tyckte det var jätteroligt att så här försöka lära oss två ord på japanska och skrika det till varandra hela tiden. Alltså så här, ni förstår vilken typ av vänskap det är. Jag tror alla har haft någon vän som det bara är så här, varför är just vi två såna här? Han heter Jonathan Edtjärn. Och till honom sen någonstans på Folkis tror jag det var, så skrev jag en låt som heter Hetchans Blues. Och den går i F, pojkar. Och den går ungefär så här fort. Thank you.
Nu har jag spelat färdigt, jag lovar. Och det är som sagt, som ni kanske har läst i Facebook-evenemanget, så är det ingen mottagning här efter, utan nu är vi klara för idag. Och sådär. Vi kommer ju att vara kvar här en stund förstås och rigga ner och så. Om det är någon som vill komma fram och prata, så är det bara att göra det. Tack så hemskt mycket för att ni var här. Och nu när ni står upp ser jag hur många ni faktiskt var. Det är helt overkligt.